Bergvall tar löpningen in i straffområdet, får bollen också. Hymmet finns i mitten. Hymmet gör 1-0 för Djurgården. Ja, snacka om drömdebut för Dennis Hymmet. 1-0 efter 5 minuters spel. Bollen av Fallenius. Johansson med kuta för Fallenius. Johansson fyller på. Fallenius spelar Bergvall. Lukas Bergvall placerar in 2-0 för Djurgården. Och det är uppvisning från gästerna. Bergvall med 2-0 målet efter att Djurgården rullat upp Nordic United på sin egen. Bergvall kan trappa in i straffområdet. Ja, fint spelat i Hymmet! Och då är det 3-0 för Djurgården. Och det är framförallt framspelningen från Bergvall som är läcker. Och Dennis Hymmet gör mål för andra matchen i rad. Viktigt för hans del såklart, men framspelningen. Ja, magiskt framspelare här av. Bergvall med fint driv. Kommer långt Bergvall. Hur långt ska Bergvall komma? Bergvall! Titta på Lukas Bergvall! ...4-0 Djurgården. Och ett drömmål av supertalangen som gör det helt på egen hand. Vad är det för mål? Den där sista lilla finten som för tankarna till en viss Zlatan Ibrahimovic med ett klassiskt mål en gång i tid. Sabovic. Bergvall som skarvar. Det är mycket elegant. Gulliksen får chansen. Det blir med akkuratess som Bergvall. Bergvall. Till höger kommer Fallenius som skjuter. Och det här är Oskar Fallenius gjort mål i den här matchen. Fjärde matchen i rad. Så noteras Lukas Bergvall för en målgivande passning. Dahl. Schiller lyfter mot bortre och nyckelmål! Lukas Bergvall ger Djurgården ledningen. Detta redan i den 14:e minuten. Och det är ännu en gång framgångsrikt för Djurgården när man... Terkelsen, och här kommer ett läge för Dennis Hymmet.